Vad tror du om mig? Oj! Kom igen. Hon väger inte så mycket så kan du gå över dem ju. Alltså, inte om han inte kommer till sin mål. Men alltså, han har ju ett rakt säkert. Ibland är det bra med hon väger ingenting. Nej. De kan ju inte gå över hindren. Men det känns ju inte som att man har något komplett. Ja, Längdhinder. De kan inte gå över. vill du hålla henne? Den har den var i och för sig inte så förtjust i. Hon är större. Lite till. Det är första gången hon hoppar på gräset. För hon är jätteduktig hemma. Fast den kan vara lugnare. Ja.